Nej, Timber åker väldigt. Hej! Mamma. Ja, mamma är där uppe. Springa. Springa. Riktigt då. Hej! Åker du rutschkana? Åker du på rumpan? Rumpan igen. Ska du kliva upp där? Vad tror du man gör här då? Jag vet inte vad man gör. Ska du åka igen? Jaha, där. Hej. Men här åker du ju. Baby,